här spelen, Gundeleven, ni har alla frivilligt valt att delta och godtagit risken att förlora. Den som vinner kommer få fri tillgång till snurrstol i klassrummen, en timme sommar varje dag, egen toalett med dusch och valfri mat varje dag. Medan den som förlorar kommer få utföra städrutiner varje vecka, där det kommer ingå att ta bort tuggummi från bord, ställa upp stolar i klassrummen och städning av toaletter. Det kommer en person som letar och en polis som ser till att inget fusk sker. Ni kommer 90 sekunder på er att gömma er och er tid börjar nu! Förutom nummer 5 och 7 tagna. Stig fram! Hur gömde du dig där? Du sa aldrig att man inte fick gömma sig innan tiden började. Men hur länge har du varit där då? Flera timmar. Flera timmar.